Vart fjärde år så måste vi genomföra inspektion av vår anläggning. Vi måste sträcka ner anläggningen för att myndigheterna ska besiktiga och säkerställa att den är i bra skick så att vi kan köra den 4 år till. Samtidigt så passar vi på att göra andra underhållsarbete, reparationsarbete, rengöring av utrustning som vi endast kan göra under stoppet för att bibehålla samma tillförlitlighet och tillgänglighet på anläggningen. Stoppet 2015 så har vi 16 investeringsprojekt eller förändringar i anläggningen som ska göras. Jag ska berätta lite mer om våra projekt, så jag tänker vi börjar med så går vi upp här i våran anläggning HF1. I den här anläggningen så tar vi då bort svavlet och kvävgasen och aromater och sånt som är skadligt. Och för att kunna göra det så behövs en katalysator. En katalysator, det är ett ämne som ser ut så här. Det ser ut som strössel i princip. Och det här hjälper då till den här reaktionen. Vi kommer att på egentligen samtliga anläggningar som har någon form av reaktor fylld med katalysator att byta ut den här katalysatorn mot ny fräsch. Och på det sättet säkerställa att vi kan fortsätta och ha en stabil drift med bra produkter. Efter 4 år när man har kört anläggningen så börjar det kapaciteten och tillgängligheten, tillförlitligheten sakta gå neråt. Så att vi ska höja upp det så att vi kommer tillbaka till så vi kan producera enligt de målen raffinaderiet har. Så att vi kan köra 4 år igen utan få några oplanerade stopp av anläggningen. Värmeväxlare är en viktig utrustning för våran process där vi använder dem för att överföra energi som behövs mellan olika processer. Under underhållsstoppet så kommer det här att vara ett typiskt objekt som vi behöver underhålla. När underhållsstoppet börjar så kommer de här objekten öppnas upp och vissa delar körs till vår spolhall och vi kommer då rengöra alla ingående delar för att möjliggöra en myndighetsinspektion av utrustningen. Eftersom det är så mycket folk på samma plats under så här kort tid och så måste allt fungera från början. Material, personer, maskiner måste vara på rätt plats vid rätt tidpunkt. Och sen måste stafettpinnen över till nästa entreprenör som ska på samma plats för att fullfölja arbetet. Så logistiken är en oerhört viktig del av stoppet. Och den viktigaste delen av allt det är ju att alla personer som kommer hit här och är med under stoppet, de ska komma tillbaka till sin familj och anhöriga i samma skick som de kom hit. Så säkerheten är fokus nummer ett. Här framför oss ser vi en mängd detaljer som har demonterats från värmeväxlarna. De ligger här och väntar på rengöring och inspektion. Vårt mål är när underhållsstoppet är klart att vi ska ha en anläggning som inte bara är besiktad av myndighet, även vara så pass bra att den fyller alla våra krav gällande tillgänglighet och andra uppsatta mål.